Tjena. Swedac här. Trött, förkyld, ont i huvudet, men på gott humör. Det är så det ska vara. I bakgrunden så ser ni Torchlight 2, vilket jag anser är ett av de skönare spelen som har släppts i år faktiskt. Gillar det verkligen kan jag säga. Svenska communityn, vad är det som sker egentligen? Vad fan håller folk på med? Det stängs kanaler, communityn till höger och vänster. Det är en det ena och en det andra. Det är drama, det är drama, det är drama, det är skitsnack och det är skitsnack. Jag tror att det är så här att det inte fungerar längre den modellen som svenska communityn är idag. För att det som folk tänker på när man säger svenska communityn, det är FPS-communityn. Och sen är det också Minecraft-communityn. Ursäkta. Och det är liksom de två kanalerna som är, eller kanalerna, det är de två spelen som är störst idag. Kan man kalla FPS ett spel? Nej. Som sagt, förkyld, trött, yr. Nej, men om man säger typ Modern Warfare och sådant. Det är de flesta svenska community-folk, de ser det som den svenska communityn. Och det är det ju liksom inte, för det är så jävla mycket mer. Folk spelar många olika spel, vilket folk nu börjar upptäcka. Så att det här med att folk tycker att svenska communityn är utdöende och på väg bort och så, och att man ska börja prata på engelska för att nå någonstans, det stämmer inte. Det är helt fel. Kör du på engelska om du tycker det passar dig, om du har riktigt, riktigt flytande engelska och det inte blir stelt eller något sådant. För att jag menar, du utökar ju faktiskt chansen till att få fler views när du pratar engelska. Men svenska communityn, för jag räknar inte de som pratar engelska som svenska, alltså tillhörande svenska communityn, typ PewDiePie. Han ser ju inte som i det svenska communityn, för han pratar inte svenska. Men det är den grejen han kör, det är ju faktiskt rätt, för att han spelar massa olika spel. Han spelar inte bara Minecraft eller Modern Warfare. Han gör live commentaries. Han sitter inte som jag gör nu och pratar om någonting efteråt. För att det är liksom inte det folk vill se längre. Och jag tror det är därför många tror att svenska communityn är utdöende. Det här med att folk, de sitter så gör de ett gameplay och sen sitter de och pratar efteråt till detta. Och alltså folk, de har ingenting att prata om längre. De har gått igenom de flesta aktuella ämnen och det har börjat med lite smutskastning fram och tillbaka, vilket är onödigt bara. Precis bara onödigt. Var vänner med varandra, vad fan? Skitsamma om någon gör dåligt gameplay eller tar ett dåligt beslut, väljer att hoppa av YouTube eller vad fan som helst. Skitsamma, det är deras beslut, stöd dem i deras beslut. Är de dåliga på att göra gameplays, var snälla mot dem ändå, för att de gör det för att de tycker det är kul helt enkelt. De gör det för att de vill också vara med och liksom göra det här. Sen kvittar de om de är bra eller dåliga, det är totalt skitsamma. För att det är ändå, de har kul när de gör det. Och det är det viktiga. Och det är det jag alltid brukar säga. Att vad fan, spela spel och lägga ut på YouTube för att du tycker det är kul. Gör gameplays för att det är roligt. Spela inte spel som du tror att folk vill se. Spela inte spel för att få massa views. Spela inte spel för att få massa likes och subscribers. Gör det för att du tycker det är kul, för det kommer aldrig att fungera annars. Har inte du roligt så märks det på klippen. Jag vet, det är jättemånga kanaler jag har varit inne på, svenska commentaries. Killar som garanterat hade varit ganska bra på att göra commentaries, om det inte var för en sak. Att de försöker köra mainstream bara för att få massa views. De har inte roligt när de gör sina gameplays, det märks på dem. Det är liksom, ja, ah, det kom ett monster, oh, jag blev rädd, fejkade mig in. Okej, okay, spelar vi Modern Warfare, det blev så här, pang, pang. Nej, men ni förstår vad jag menar, det känns, vad ska man säga, inövat nästan på något sätt. Det känns påträngt, det känns inte riktigt, det känns inte som man är där med dem i spelet.
Så spela spel som du tycker är roliga att spela, som du lever in dig i. Så tycker folk det är roligt att se också, för att det finns inget tråkigare än att se någon som försöker vara en person han inte är, göra någonting som han inte normalt gör, eller om man ska säga. Så fan, spela det som är roligt, så har folk roligt när de ser dig också. Sen också kan jag säga, men min röst försvinner, så då får jag inte säga det nu. Nu gör jag som Jöga, så jag sitter och hoppar mellan bilden av mig själv och kameran. Hej, jag heter Jörgas. Skön snubbe, Jörgas. Jag skulle jag mer säga, just så att svenska communityn, den är verkligen inte utdöende. Tvärtom. Vi som inte gör den här typen av klipp, nu växte jag ju tack vare att jag gjorde det här Skype-virus-klippet och folk började sprida min kanal lite. Men jag växte nästan dagligen redan innan. Och flera av mina vänner, de växer hela tiden också, som gör massa olika gameplays, som inte bara kör det här FPS eller Minecraft och sådant. Och det visar att folk är på väg att få upp ögonen för vanligt gameplay, för vanliga kanaler och där folk spelar massa olika spel. Så att det tycker jag bara är kul. Så att nej, svenska communityn är inte utdöende. Tvärtom, den växer hela jävla tiden. Det växer bara mer och mer. Nu får alla de här små folken en chans efter att de här stora kanalerna har börjat lösas upp och försvinna. Det är nu fler och fler upptäcks och kan göra sitt eget race. Sen det här med gaming communities då. Hur är det med dem? Varför försvinner de och varför får inte de en massa subscribers? Det kan jag inte svara på faktiskt. Men det är väl så. Det är konstigt. Det är väl så att folk har väl tröttnat lite också på att man inte vet vad som händer. Det har liksom inte hänt någonting. Innan var det en stor kanal, Pixelpiraterna. Där alla de största var samlade. Och det var nästan var de som gjorde gameplay och sådant på den nivån som de höll på med. Och nu finns ju inte de längre. Och nu är det mer utspritt. Nu får man liksom hitta nytt roligt folk att titta på. Men det tycker jag bara är kul, för att fler folk får en chans. Och ska jag avsluta också med att tänka, vad ska man tänka på om man vill växa? Om man tvunget vill bli stor. Och känner att nej, men jag gör det här för att få subscribers. Jag gör inte det här för att det är roligt. Vad ska man göra då? Alltså, vad man ska tänka på, även om du bara gör det för att det är kul. Ett någorlunda bra headset, det räcker. Se till att du laddar upp klippen i 720p minst. Och ha inte micken i munnen så att du sitter och spottar och får massa blåsljud. Och det räcker ju, men vad fan, mitt headset som jag körde på början, det var inte jättebra ljud, men det var helt okej. Okay. Jag använder det fortfarande, det kostar 99 spänn. Så att det behövs inte så mycket, det räcker med en dröm och ett glatt humör. Sitt inte och var tråkiga när ni spelar in så här, vad det är roligt, här kommer. Ja, nu måste jag spela detta och folk kan titta på mig hela tiden. Böla lite, vad fan! Torsk! Nej, fan, spela för det kul. Ha inlevelse. Ha ett headset med någorlunda bra ljud i. Ha inte micken inne i munnen för att jag går från att höra vad du säger när du sitter och blåser. Som sagt, klippen 120p. Det är allt ni behöver tänka på. Och sen har man inte det, eller vad man ska säga, folk kanske inte tycker att du är jätterolig att titta på. Men det är precis som att, jag menar, vad fan, om du vill bli hockeyproffs, du köper ett par begagnade gamla skridskor, får 50 spänn på en loppis och kommer ut med en flugsmälla på isen och förväntar dig att alla ska avguda dig och du ska få NHL-kontrakt för flera miljoner dollar, så går det inte, så fungerar det inte. Du behöver någorlunda okej utrustning och du behöver ha lite talang för det här. Jag kan inte säga, jag tycker inte att jag har någon speciell talang, men det är ju några som tycker att jag är kul att titta på i alla fall, och det är bara roligt. Jag hade fortsatt att göra det här även om jag inte hade fått 5000 views om dagen. Det får jag inte. Jag får väl kanske 50 eller 100.
Men jag gör det ändå, jag tycker det är roligt. Jag menar, vad fan, jag hade som allra roligast när jag hade kanske 10 views om dagen nästan, för då brydde man sig inte, då bara hade man riktigt, riktigt jävla roligt. Det är skitkul fortfarande. Och jag kör som sagt spelen jag tycker är kul. Jag sitter inte och folk de vill se det och det och det och det. Jag lägger inte pengar på Modern Warfare 3 bara för att folk vill se det. Nej, jag kör det som jag gör. Jag kör inte något annat. Fan vad jag svamlar. Som sagt, det var bara det jag skulle säga. Svenska communityn är inte utdöende. Tvärtom, den växer hela tiden. Och ha gärna koll efter nytt folk, för det kommer nya bra och roliga personer hela tiden. Och vill ni göra egna commentaries och sådant, så ha kul när ni gör det. Sitt inte och kör någonting för folk ska titta, utan ha kul, det är fan det viktigaste. Och det var allt. Jag vet inte fan vad jag svamlat om i 11 minuter nu, men det får jag väl snart lyssna på och höra själv också. Ha det gött! Jag menar dig, ha det jävligt gött. Ha det gött! Ja, det är bra. Och krya på dig, jag ser där ligger en med snörvlar. Snyter, säger jag så. Krya på dig, ha det bra.